Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Idag öppnar vi inget mindre än Joe Malone. Och det här är expensive. Oh my god, vad mycket pengar jag har lagt på adventskalendrar i mitt liv alltså. Så här ser den ut, jag drog ut den under lådan lite för intensivt. Och för er som inte vet så är Joe Malone ett jädrigt lyxigt brittiskt parfymmärke. De har också andra saker än parfym, som kroppsprodukter och tvålar, ja det är väl en kroppsprodukt ni fattar, och ljus och sånt. Så jag förväntar mig lite sånt i den. Och framförallt så förväntar jag mig då en hel massa doft. Och Jo Malone är ju verkligen definitionen av lyxig parfym alltså. Med det sagt så vill jag bara säga hej och välkomna. Jag heter Margareta och så här år så öppnar jag alldeles för många adventskalendrar, if I say so myself. Och idag då så ska vi öppna Joe Malone. Glöm inte bort att kika på reklamlänken nedanför om ni är sugna på att köpa Joe Malones adventskalender. Och ni kan också kika in spellistan med typ si sådär, ja jag vet inte, 100 adventskalender snart. Nej men vi är på typ 80 snart eller, jag vet inte, det är helt vansinnigt. Ni kommer ha så mycket kul kvar på säsongen. Nu öppnar vi Joe Malones adventskalender 2023. Jag har öppnat den här några gånger. Det fanns en tid där Joe Malones adventskalender var omöjlig att få tag i, för de hade typ 4 exemplar i Sverige. Men nu så finns den i lager fortfarande när jag spelar in den här i alla fall. Whoop. I lucka nummer 1. Gud vad konstigt. Vill de, alltså förlåt, men kolla här. De är så här istoppade, så när man drar upp dem så faller ju sakerna ur. Varför är locken gjorda så? Den kan ju inte, I första i alla fall, lilla lådan, så är det en parfym kan jag säga. Jag känner det på förpackningen. Och jag har ganska många utav Joe Malones parfymer. Nej, den här behöver jag inte ha här. Det här var full spoiler alert för alla luckor. Det här är Ginger Biscuit Cologne. Har inte, kan, du vet att det, den här parfymen kommer, den här videon kommer bara vara, åh vad gott den luktar. Åh, luktar så gott. Okej, jag är fortfarande besatt av NPCs lives på TikToks. Men för att, men så här i början så kan man dofta lite på parfymerna. Oj! Ginger biscuit, vet du vad den luktar? Luktar precis som en pepparkaka. Alltså jag undrar om jag kanske får en allergisk reaktion utav den här. Varför? Jo, för att jag är allergisk mot kanel, om ni inte visste det. Åh gud. Jo, capture your just size biscuit spice with ginger, nutmeg, cinnamon, melting into caramel. Luktar kanelbulle. Jag har ingen aning om det är syntetisk kanel eller riktig kanel. Och nu är jag rädd. Luktar jättegott, luktar precis som en pepparkaka. Super trevlig doft, men inte bra för min allergi. Okej, vi får se. I lucka nummer 2 då, så är det, för en håll, ytterligare en doft. Och vi har inget mindre än White Moss och Snowdrop. Jag har ganska många utav Jo Malones parfymer, men de har också extremt många. Och fy, den här luktar grönt, ni vet. Det är skillnad tycker jag på blommor och grönt. När jag beskriver grönt så tänker jag gräsmatta. Den här heter då White Moss och Snowdrop. Och den luktar röv. Nej, det gör den inte. Den luktar gräsmatta på ett dåligt sätt. Det finns också dofter som luktar gräsmatta på ett bra sätt. Den här luktar gräsmatta på ett dåligt sätt. Och den här har då, jag har bara, jag spoilar inte hela tiden för mig, jag tittar bara på den som det är. Forest Fresh Moss Iridescent Under Winter Sunlight med Golden Amber och Cardamom. Är det kardemumma eller? På toppen. Ja, den här skulle Fredrik gilla. En väldigt unisexig doft. Joe Malone tror jag för övrigt inte skiljer på sina manliga och kvinnliga dofter, utan allting är bara doft, vilket jag tycker mycket, väldigt, väldigt, väldigt mycket om. Just när det kommer till doft så är det otroligt bra att de gör så. Okej, 2 parfymer hittills. Nu är det ett ljus. Och jag älskar Jo Malones ljus. Vill ni någonsin ge mig en housewarming gift när ni kommer och pray with my house, då vill jag ha ett Jo Malone ljus. Det här är Orange Bitters. Det här är en av Fredriks favoritdofter från Jo Malone. Och det här är Orange Bitters, och jag ska säga att det står säkert här exakt vilka doftnoter det är, men det är bara en stor citrus twist doft. Get into the festive spirit with a seasonal scent. Ofta den är seasonal scent, den är i alla fall inte ny för i år, och även om den är seasonal då. Den luktar jättegott. Det stod ingenting exakt om noterna i den, men det är en jättecitrus twist hela grejen. Väldigt mycket apelsin,
men ändå också det här stickiga citrusiga som en typ citron eller lime har. Okej. Älskar Jo Malone's ljus, även om den här är relativt liten så har de otroligt bra brintid. Och vill ni som sagt någonsin ge mig en riktigt lyxig gåva, så vill jag ha ett stort, en stor storlek av ett Jo Malone ljus. Okej, de små går också bra. Jag ska inte vara girig nu. I lucka nummer 4 så har vi ytterligare en doft, och det är väl ändå det vi vill ha i Jo Malone's kalender. Och om ni undrar så är det alltså 9 ml de här, så de är relativt stora. De är också otroligt, otroligt, jag vill säga pigmenterade, men det är inte det jag menar. De är otroligt koncentrerade. Sen har vi Cologne Intense. Det här är den vanliga colognen, och Intense är då de lite mer intensiva. Och det här är Scarlet Poppy. Jag har ju inte, jag sprutar väl lite här då. Scarlet Poppy är en irisdoft med tonkaböna, och oj oj oj. Det här doftar, undrar om jag har den här sen tidigare, osäker. Jag kan inte namnen på alla mina Jo Malone parfymer, för att öppnat så mycket kalendrar, jag har fått några i present, jag kan inte alla namn i alla fall. Den här luktar jättegott, 10 utav 10 för mig. Söt men jättemycket iris i sig. Vad var det då, 4? Som sagt, jag tror inte det är någon hemlighet att jag älskar Jo Malone. Jag fattar inte riktigt konstruktionen på det här ändå, att man drar uppåt och så är hålet på sidan. Jag förstår inte det. Här är något annat, det här är så... Det känns som en glasflaska, men den är så stor. Ah, en body mist i Wild Bluebell. Jag har Wild Bluebell sedan tidigare, men inte i body mist tror jag. Och vi brukar inte få en sån här stor 30 ml. Jag tar väl, återigen, jag får väl dofta som en jävla parfymfabrik, ja. Oh ja, jag har den här. Oj, oj, oj. Den här luktar så gott. Oj, oj, oj. Det här är en väldigt blommig doft, men den är väldigt härlig. Det står att det är en light body mist. Luktar fräscht. Men den luktar blomma. Men väldigt, väldigt lätt blomma. Perfekt layering doft, säger Jo Malone. Okej, okej, okej. Oj, nu satt jag i femman åt fel håll. Det blir inget med det. Då blir jag tokig. 6. En till mini parfym. Vilken är det? I'm so excited. Den här har vi fått, Orange Bitters. Och den här vet jag ju då, den här har Fredrik, inte den här storleken utan storlek större. Vad är det, 15 ml eller? Det brukar finnas att köpa på Jo Malone ibland, inte alltid. Jag köpte den storleken till honom i ett kit, en trio, när vi var i London förra våren. Shit vad fort tiden går, 1,5 år sedan. Då köpte jag ett kit från Jo Malone åt Fredrik. Och det här är en jättetrevlig doft. Den vill säkert Fredrik ha en, ännu mindre så han kan resa ännu smidigare med sig. Nu vet Fredrik är ju sjökapten, så han är borta väldigt mycket så. Reser mycket. Lucka nummer 7. Exciting. Som sagt, det här är en väldigt, väldigt dyr kalender. Jag vet det, men de här parfymerna är också extremt dyra i fullstorlek. Den här gillar jag också. Det här är English Pear och Fresia. Det är en väldigt, väldigt fresiga doft, mycket fokus på fresiga, alltså det är en blomma. Och sen så är det ett päron i noten som gör att den blir söt men inte sliskig på något vis. Sa jag att det här var nummer 7 eller? Jag kan se om de har skrivit någonting mer om noten. Det står bara att den är väldigt elegant. Den har också patchouli i sig. Jag vet dock inte, på mig så blir den här i alla fall inte speciellt patchoulig. Utan fresian är verkligen framtalande i den. Very exciting! Nu ska vi se. Bam, bam, bam. Vilket nummer var jag på? 8. I locka nummer 8. Det här tror jag är en handkräm. Det brukar vi väl ändå få. Det här känns som en handkräm. Det är det. Det är Wood Sage och Sea Salt. Det är en av de bästa dofterna i handkräm, för den är så mild. Det är en, verkligen en, vad ska man säga? Men det är en väldigt fräsch doft. Alltså den har sagen, den har saltet, den blir fräsch men härlig, och formulan på handkrämerna är mycket bra. Boom, boom, boom. Vad ska vi ha nu då? 9. En till parfym. Gud, brukar det vara så här många parfymer i den? Jag tycker du har för mig att det brukar vara massa annat bös liksom. Här har vi också en intens, och det är Cypress och Grape Wine. Den här har jag i den som inte är intensiv.
utan den vanliga. Och det här är inte en av mina favoritdofter. Jag ska se här om det står någon liten not. Var det 9 eller? Det står bara, varför står det inte, varför står det bara massa bös? Jag vill veta vad doftnoterna är. The perfect finishing touch to any outfit. Alltså den är inte dålig den här. Nej, den är bara inte för mig. Den är väldigt stickig tycker jag. I alla fall på mig. Om ni hör vad det är för små tassar så är det min lilla bovis. Som springer runt. I lucka nummer 10 så har vi ytterligare en doft. I'm excited. Jag vill bara ha dofterna. Och ljusen. Åh, jag tror att det här är min favorit från Jo Malone. Dock så, den där Scarlet Poppy som jag hade. Vad var den här va? Åh gud, det här luktar så sjukt gott. Men det här är i alla fall min, eller det är min favorit tror jag ifrån Jo Malone. Det är Peony och Blush Suede. Det är en ganska pudrig peonidoft, alltså vad heter det, peony på svenska då? Åh gud, jag vet ju precis hur blomman ser ut. Vad fan heter det på svenska då? Skitsamma. Det är en väldigt, väldigt peonig doft, men den är också ganska pudrig på mig. Och lägger sig ner och blir väldigt vuxen, men sexig. Utan, det är en dagsparfym, inte en kvällsparfym för mig. Och I love it, står det något om denna? Det står bara Luscious Floral Fragrance. Och den, jag vet också det, att den där passar jättebra ihop. Om ni tar ett sprut av den och ett sprut av English Pear och Fresian. De två ihop är, den kombinationen är dödlig. Okej, lucka nummer 11. Här är också någon typ av tub. Det här är nog inte handkrämen för den är lite större. Bodykräm då kanske. Ja, ah, body och hand wash också i wood, sage och sea salt. Som sagt, väldigt, väldigt fräsch doft. Otroligt härlig. Jag gillar dock inte, det här kan vara bra som resegrej, men för handtvål hemma så måste jag ha det på pump. Kan inte ha en liten kork. Men för resa, absolut. 12. Oj, oj, där flög iväg åt helvete. Okej, åt helvete var väl att ta i 2 centimeter åt det hållet, men det hade kunnat gå åt helvete. Mer parfym. En till intensiv. Oh, Velvet Rose och Oud. Och det är en sån här riktig, Ouden är så här rökig och tung. Och i en jättefin kontrast till rosen. Och rosen i den här är en sån här gammel ros, ni vet. Alltså en, det är en ganska tantig ros. Men tillsammans med Ouden så blir den här kraftfull och väldigt, väldigt varm. Jag gillar den här, men jag, den blir lite stickig på mig med rosen alltså. 13, en till parfym. Jag gillar att alla de små luckorna är parfymer. Ui. Sen har vi fått Poppy och Barley. Har jag någonstans kvar? Jag kör lite här då. Jag bara låter den alkohol av sig lite. Oj. Den doftar inte alls som jag tänkte i mitt huvud. Nu ska vi se vilket nummer vi var på. Den där har vi redan pratat om. Cotton Soft Barley och Cocooned Poppies. Jag säger mig inte ett skit. Den har också den är också toppad med Violets och Juicy Blackcurrants och Svart Vinbär. Och den tycker jag verkligen, Svart Vinbär är direkt så här vid första sprutet. Kommer verkligen fram. Den där måste jag nog utforska lite mer. Den är också ny för mig tror jag. Spännande. 14. I lucka nummer 14 så har vi kanske en till handfull då. Där har vi fått Grapefruit Body och Hand Wash. Och grapefruiten är precis, alltså den är som vilken grapefruit som helst. Den är ganska rund grapefruit, den doftar typ som Body Shop eller något annat. Fin, fräsch, men inget speciellt. Alls faktiskt. Fint liksom. En till doft nu då. Jag älskar doft. It's my favorite. I doften här så har vi Wild Bluebell. Och det är ju då samma som den här body misten som vi fick. Och jag har ju då doften sen tidigare. Den har jag som sagt i full storlek. Och den är ljuvlig. Ljuvlig! 16. More perfume. More perfume. Pappa, upp. Det är en intensiv doft igen. Åh, det är myr och tonka. Det här har jag också inte i intensiv
Inte då i intensivvarianten, utan i den vanliga. Och det är precis den här saken du vet som jag älskar. Det är vanilj, det är tonka, det är det står också att det är mandlar. Alltså det är lite mandel, det är vanilla, tonkaböna och den är och så lite rökigheten liksom. Inte jätterökig, bara rökig. Det blir en väldigt, väldigt vuxen vanilj. Och oh, den är så bra. Ljuvlig. Som sagt, har inte i intensivvarianten. Så den blir ju också givetvis att stanna. Skillnaden med intensiv, man tänker typ att intensivvarianterna utav not, alltså av parfymer är bara starkare. Det är inte riktigt så det funkar tycker jag. Eller det är inte så det funkar. De är ofta lite twerkade. Det är någon not som har höjts och så. Och den här luktar inte alls lika vaniljigt som originalet tycker jag, som Tonkis. Men I'm still excited about it. 17. I 17 så har vi ytterligare en tub. Och i den tuben så är det Peony och Blush Suede Body Wash. Och den har vi pratat om. This my favorite from the brand. Parfym i nummer 18. Alltså hur gulliga är lådorna i år. Jättefin kalender från Jo Malone i år också. Vi har fått Silver Birch och Lavender. Jag gillar ju inte lavender alltså. Jag hatar inte lavender. Jag bara älskar inte lavender. Vad är Silver Birch då? Crisp Coolness. Det är ett träd i alla fall. Väldigt, väldigt så här. Jag luktar, det här luktar Clean Girl. Det här luktar, det här luktar hej, jag bär kostym till jobbet. Liksom. På ett väldigt fräscht sätt. Sure. Kanske lejer, kanske lejerat med något annat så skulle jag gilla den. 19. Här har vi också kanske en kroppskräm. Jajamän. Body creamen i English Pear och Fresia. Den ska jag behålla. Lyxigt eller älskar Jo Malone. Alltså så mycket. Älskar päronet och fresian också. En doft ifrån 20. Jag gillar de här intensiva som vi har fått. Vi har fått nektarin, blossom och honey. Nu är min näsa kaputt. Jag känner inte ett jävla piss eller piss längre. Nu ska vi se. Nektarin, blossom och honey. Playful och fruity fragrance med peach. Okej, jag måste ändå ta lite här på handen då. Oj, vad mycket persika. Oj! Det är som sagt, varför heter det Nectarine Blossom? Och så är det persika som är doften. Jättefruktig och härlig. Jättefruktigt. Det luktar som att man har öppnat ett kylskåp full med frukt. Och det är liksom ingen syntetiskt eller vet, så här, överdrivet sliskigt och sött så många fruktdofter är. Som jag i och för sig älskar också. Oj, oj, oj. Vad god. Jättegod. 21. Det är 25 luckor i den här också för övrigt, för det är en brittisk kalender ju. I den här så har vi, oj, en vitamin E lip conditioner i full storlek. Det har vi inte heller fått tidigare. Exciting, jag älskar läppbalsam. We gon' keep it. 22, där har vi en parfym till. I like it. Och den här har vi då fått Oud och Bergamot Collagen, det är inte det jag säger, Cologne Intense. Och den här tänker jag inte öppna, för Bergamot vet ni. Nej, jag vill inte prata om det, pass. Allt funkar inte för alla. Det här är så jävla bra sätt att testa Jo Malones parfymer alltså. Sen har vi en tub, det här är väl handkrämen då. Vi har fått en handcream i Blackberry och Bay. Handkrämerna kommer i alla fall absolut hålla kvar, för att vi har inte fått så många handkrämer. Och jag går igenom många handkrämer under vintern alltså. Sen här kan vi stoppa in den här nedre. Nu kan vi se. Och så kan vi kolla på 24. Är det ett ljus? Det är ett ljus till, snälla något gott, snälla något gott, snälla Tonka, snälla Tonka. Lime, basil och mandarin. Den här är en perfekt, det här gillar inte jag i vanlig doft, psh, psh, men i hemmet. Den här luktar så fräsch, det är verkligen basilika, det är lime, det är citrus utan att vara den här stickiga och den är absolut
ljuvlig. Okej, faktiskt mycket hellre en citrusdoft i hemmet än vanilj, för det luktar sådär härligt lyxigt och härligt lyxigt och rent. Och sen då ska vi se, vi vet ju allihopa vad jag tycker, det bästa ska vara i lucka nummer sista. I det här fallet så är det då lucka nummer 25, eftersom det är då de firar jul i Storbritannien. Låt oss se. Det här är en hel, det här är en fullstorlek då. Det var den här storleken för övrigt som jag köpte i Fredrik. Ja, det är 30 ml till och med. Och det här är vad jag tror är Jo Malones bästsäljare. Jag satt och funderade på varför vi inte fått den i kalendern förutom i en av duschgrejerna. Det här är Wood Sage och Sea Salt. Och är, det måste vara en av Jo Malones bästsäljare. Och det måste vara deras bästsäljare, punkt. Och det är en otroligt unik doft. Det luktar rent, det luktar fräscht. Det passar alla kvinnor, män, alla åldrar. Den är absolut ljuvlig. Och I love it. It's so good. Lite tråkig för mig, men älskar ändå. Och med det sagt så har vi öppnat Jo Malones adventskalender. Och det här är den bästa adventskalendern Jo Malone har haft. Jag har inte tittat på Jo Malone kalendern sedan förra året när den släpptes, alltså förra gången. Men vi har inte fått så här mycket stora produkter. Läppbalsamet till exempel, Bluebell, misten, parfymen i full storlek. Allt det här andra, vi har inte fått innan. Det är inget bös i den här i år. Det är inget utfyllnad, ingenting. Allt det här är stabila, bra produkter. Och jag älskar att de har lyckats hålla ner kostnader lite för deras skull. Alltså kanske inte för att Jo Malone behöver det, men genom att slänga i typ till exempel 3 duschgrejer. Och de här är bra. Och luktar jättegott. Och det är också en jättefin present. Gå bort present om du någon gång sitter istället för blommor och så. Super, super fin kalender. Den här får 10 av 10 för att vara Jo Malone. Jag vet att den är väldigt dyr, men Jo Malones parfymer är extremt dyra. Och som parfymnörd så är jag otroligt lycklig över den här. Good job, good job. Jag är jätteglad att jag köpte den. Jag satt ändå och tvekade lite om jag skulle bränna närmare 5000 kronor. Men nu är jag glad att jag gör det. Parfymnörden i mig är mycket nöjd med sitt val. Okej, tack för att du kikade. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!